Det var när inrikesminister Mikael Damberg presenterade nya lagar inom justitiedepartementets områden som träder i kraft den 1 juli som han valde att ta med sig något som man sällan ser stå framme vid podiet. Nämligen en kolaburk. Och så här sa Damberg själv om detta efteråt. Nej, det är en väl förborgad hemlighet att jag inte dricker kaffe utan dricker läsk, men jag borde kanske inte ha det på podiet.